So here we have a 2018 Porsche 991.2 Turbo S with some tuning against the tuned GTR R35 with 700 horsepower, and this Porsche have 680 horsepower. Inga problem det där. Nej. Fan vad sjukt. Vilken jävla skillnad. Vad fick du för tider på dragen? Jag kan kolla när vi kommer bort. Vi kollar när vi kommer bort. Ja. Där, bortfall. Fyrhjulsfunktion begränsad. So it's a real race against this Thanks to very beautiful R35 GTR. Be sure to buy it from the web store with this Porsche 991.2 Turbo S, 680 horsepower against this 700 horsepower GTR. And we will try to give him the start just a little bit. Nej. Sjukt jävla drag. Du bara förnedrar den där. Ja, lite så var det. Men vi snackar på andra sidan då, för det kommer bilar i motsatt riktning. Kör upp jämsidesspelaren så säger, ja, snacka med den så säger vi att Fan vad sjukt. Det är klart alltså. Alltså jävla vad den går alltså. Jag bara, ja men okej. Och så... Ja, fy fan, det där... det kommer bilar i motsatt.